Vet du vad en aktiveringsagent är? Det är personer med en utvecklad förmåga och kompetens att mobilisera medarbetarengagemang som drivkraft i förändring. Det kan handla om att implementera eller aktivera en strategi eller kanske ett nytt arbetssätt. Eller att göra en kulturförflyttning. Och för att skapa en beteendeförändring så behöver man få med sig och involvera alla medarbetare i en organisation. Det är först då man kan ta en strategi eller plan eller kultur från ord till handling. Det är det vi kallar aktivering. Och vi lever i en tid där förändringstakten är extrem. Så därför behövs flexibla organisationer med engagerade medarbetare som snabbt kan ställa om till nya krav och behov. Och förmågan att kunna aktivera engagemang som drivkraft i förändring är affärskritisk. Därför behövs aktiveringsagenter.